Hallå och välkommen. Idag tänkte vi skulle göra min favorit husmanskost. Vi ska göra kålpudding. Och det är en av... Jag åt den häromdagen hos morfar. Och det är hans recept jag ska göra. Och den är så god. Trevlig lördag. Och vi behöver bara 4 ingredienser. Och det är gul lök, en vitkål, köttfärs och sirap. Och jag tänkte att vi ska börja med att hacka vitkålen och gul löken. Och gul löken ska vi hacka jättefint. Jag kommer att finstrimla gulröken, så jag tänkte att vi skära dem i några mindre bitar. Så lägger man in här då. Inte mycket tal, utan sådär. Så drar man i snöre. Några drag. Så är det fint strimlat. Och den här, vill säga utombordan, kan man köpa via Tupperware. Så har ni chansen att komma med på sånt party, så gör det. Och sen köper ni sånt här. Så. Så tar vi och blandar ihop det. Jag har tvättat händerna. Så. Där. Sen ställer den här sidan. Så tar vi vitkålen. Vi behöver inte hela vitkålen, så vi tänkte dela på mitten. Och sen tar vi tar den här delen. Och den här tar vi och lägger i gladpack och sen in i kylskåpet. Den här ska vi också skära i mindre bitar. Den här ska vi strimla. Och till den så använder vi en mandolin. Och en liten sjöbröd. Och sen lägger vi några bitar. Sen är jag högerhänt, så lägger vi på ett andra håll. Så. Så där, då har vi tagit, jag tog inte alkohol, utan tog det så mycket som vi skulle behöva, ungefär en tårtbit av ett kålhuvud som vi ska ha till den här köttfärsen. Så nu ska vi brina på kålen tillsammans med sirap. Och sen så öser vi över den här i och rör om, och sen lägger vi in i en form och in i ugnen. Så, ta och brisa på det där. Vi är lite matolja. Så tar vi en halv deciliter sirap.
Så där, nu får det vara nog. Stäng av plattan. Ställ den bredvid. Och sen tar vi och klänger i köttfärsen. Så. Och sen tar vi och blandar runt. Allting blandas. Så där har vi smort med form. Så lägger vi allting i formen. Så delar vi upp det. Och för att inte det här nu ska bli torrt när man är i ugnen, så lägger jag på smörklickar. Sådär. Sen in i ugnen i cirka en halvtimme. Sådär, då har jag skalat potatis. Och för att spara på disken så har jag använt samma kastrull som vi använde till vitkålen. Jag har bara sköljt ur den. Så nu har jag saltat vattnet, täckt potatisen med vatten. Och sen så är det bara låta det tills det blir mjuk. Så återkommer vi då, allting är klart. Så där, då är potatisen klar. Ska jag locka till det. Där. Ska vi ta och lösa ur vattnet. Det luktar ljuvligt på det här stället nu. Så. Nu är det bara att ösa på tallrik. Lingonsylt. Här har vi rätten. Och svårare än så. Det är inte mycket matlåda. Jag får bara ställa fram själva karotten på bordet med potatisen. Så kan alla ta ifrån. Det går ju att använda och göra gräddsås till. Men det gjorde inte jag idag. Och ja. Gott blir det. Så det var allt för den här videon. Receptet som sagt finns nere här. Genomför här. Och vill ni se mer maträtter så skriv en kommentar. Och gärna tumme upp. För jag får väldigt några tumme upp på de här videorna. Så ses vi i nästa video. Hej då!